Guldet svänger, bitcoin rasar och Trump har äntligen nominerat en ny centralbankschef. Dessutom, Elon Musk har börjat tro på astrologi. Du lyssnar på Världsekonomin. Vi har lite nya lyssnare och tittare, Claes, som vi behöver säga hej till, säger vår producent Hugo. Vad kul! Ja, hej! Hej! Jag vet inte vad som har hänt. Det kan vara något som du har gjort. Min hypotes är att det har att göra med att jag var med i Carina Bergfeldt i SVT, som är ett väldigt stort program, och att detta kanske har fått folk att strömma till världsekonomin i denna skala. Om det är så, kul. Tack för att ni är här. Vad ska vi säga om oss? Nej, men vi pladdrar på om världsekonomin varje vecka. Ja, det är lite som ett terapiprojekt. Vi är väl två personer som har känt varandra länge, som har ett behov av att träffas varje vecka och prata om allt som händer och försöka förstå världsekonomin tillsammans med er tittare och lyssnare. Och vi är superglada för vi har väldigt bra, får man vara lite så här, skryta lite med våra lyssnare. De är väldigt bra, ni hör av er, det är så här, det är roligt, det är mysigt och härligt här, trots att vi pratar om allvarliga saker. Absolut. Låt oss börja med någonting. Prata om? Allvarligt. Väldigt allvarligt. Fed-chef har Donald Trump äntligen nominerat. Världens viktigaste ränta ska denna person vakta. Vi gjorde tidigare ett program när det var Kevin mot Kevin, kallade vi det. Det var två Kevins som var huvudkandidater just då. Trump har pratat väldigt länge, eller det har antytts väldigt länge att det här beskedet ska komma. Alla har gått och väntat på det. Det kom och det lät så här. Come on the air a bit early with some breaking news just moments ago. The president announcing his pick to replace Jerome Powell as chairman of the Federal Reserve. The choice, former Fed governor Kevin Warsh. Nu har vi fått beskedet. Och vad var reaktionerna, Claes? Ja, men det var... Vem blev det, ska vi säga? Kevin Warsh. Men det var ju Kevin Warsh. Så att det inte Hassett utan Warsh. Och de skiljer sig åt ganska mycket. Det märkte man också på marknadsreaktionen, som man ju som alltid så här ska ta med en nypa salt. Vad är så att säga kausalitet i det här? Vad kan verkligen härröras till själva utnämningen? Men helt klart så är det ju en kandidat som kanske inte riktigt, om man går tillbaka en tid, hade gissats. För att Trump har ju pratat hela tiden, under många år, även när han var president förra gången, om att räntan är för hög. Han vill sänka räntan, och då tänker man ju att då blir det väl en nominering av en duva. Med duva menar vi någon som generellt sett vill ha låga räntor, som är kanske mer oroad för arbetslöshet, att den ska vara för hög, än att inflationen ska vara för hög. Och de som vill ha höga räntor kallas för hökar. Jag vet inte varför man pratar om räntan i dessa fågeltermer, men det gör man. Fortsätt. Det gör man, och Kevin Warsh då har ju historiskt upplevts som en hök. Och framförallt har han varit kritisk mot Feds stora balansräkning, alltså det som vi ofta kallar QE, quantitative easing, som ju var ett verktyg när räntan var som lägst, alltså runt 0, så använder man ju balansräkningen för att köpa statsobligationer, för att trycka ner längre räntor, inte de här korta som centralbanken typiskt sätter. Och han har ju länge varit kritisk till Feds användande av det, som man ju också gjorde under pandemin. Och generellt sett uppfattas då som någon som är hökaktig och liksom snarare skulle kunna hålla inte bara en liten balansräkning, men kanske möjligtvis högre ränta. Men om man ska så att säga nyansera det lite grann, så har han ju också pekat på att om man har en mindre balansräkning så har man möjlighet att sänka räntan, och då så att säga så hjälper man inte finansmarknaden, man hjälper liksom inte Wall Street som är beroende av att det finns mycket kulor i systemet, utan man hjälper Main Street, alltså amerikanska konsumenten, som är mer beroende av att räntan är låg. Så han har kanske på det sättet liksom positionerat sig lite mer som någon som Trump skulle kunna gilla, som egentligen är mer intresserad av vad väljarna, konsumenten, mannen på gatan tycker än vad Wall Street gubbarna och tanterna tycker. Ja. Kvantitativa lättnader, det är alltså att man trycker pengar, om man får hårdra det lite, och sen köper värdepapper för att liksom stimulera
penningpolitiskt. Och kritiken mot det här, precis som du säger, är att då när man trycker inte bara pengar, men de här pengarna som man trycker, de trillar först ut på finansmarknaderna, vilket gör att de pressar upp tillgångar som folk på Wall Street generellt äger och kanske rikare människor i samhället äger. Så det har varit en kritik mot kvantitativa lättnader, och då, om jag förstår det rätt, så säger han att om man gör mindre av det, vilket han har sagt väldigt länge, då kanske man har möjlighet att faktiskt sänka räntan, den vanliga räntan, den huvudsakliga spaken som de har inne på centralbanken, och då gynnar man vanligt folk. Så att liksom någon slags populistisk, men ändå, han verkar ändå vara en så traditionell centralbankssnubbe, eller? Alltså, sen är han ju då just nu en förespråkare av att man måste vara framåtblickande. Det är väl alla centralbankare, men att man ska ta hänsyn till det som vi har pratat en del om, AI-revolutionen och hur det kan påverka produktivitetstillväxten. Och då kan man gå tillbaka till Alan Greenspan på 90-talet som ju ville hålla räntan lägre än vad man annars skulle kunna tro. För han tänkte att det här kommer liksom bli en utbudschock till ekonomin som vi liksom kan ackommodera genom att se till att efterfrågan också stärks så vi inte får liksom onödigt mycket slack i ekonomin. Alltså under den tekniska revolutionen på 90-talet? Ja, då hade vi ju en IT-boom. Ja. Som ju faktiskt lyfte produktiviteten. Och här vill liksom Kevin Warsh göra samma sak. Och det är också då ränta ner, eller i alla fall allt annat lika lägre ränta. För att han tänker sig att vi kommer få den här produktivitetsboomen, och det måste man ackommodera genom att ge stöd till efterfrågan under en period. Så det är ju också liksom... Så ny teknik kommer in, vi blir produktiva men folk blir arbetslösa, och det blir liksom en omställningsperiod för ekonomin, och då kan man behöva lite hjälp med lägre ränta för att ställa om jag blir ersatt av en robot, kanske jag behöver ett billigt lån så att jag kan skola om mig till sjuksköterska. Eller någonting som fortfarande kommer behövas. Ja, och sen kan man ju säga då att i förlängningen så ska ju högre produktivitetstillväxt snarare ge högre ränta. Men om man tänker den här kortare synen eller kortare perspektivet så är det liksom ett sätt att då se till att man härbärgerar den här utbudschocken, kan man säga. Så att på det sättet så rimmar det ju ganska väl med vad Trump vill göra. Trump vill ju göra det kanske av många skäl, men alltså ha lägre ränta. Men just i det avseendet så är han ju inte så högaktig just här och nu. Så att en traditionell centralbankssnubbe som ändå inte uppfattas som Donald Trumps knähund, så tolkades det här beskedet, och man kanske hade förväntat sig något mer av en knähund som då skulle låta Donald Trump sätta räntan lite mer självständigt. Marknaden reagerade positivt på det här. Vad hände? Ja, det beror på vilken marknad man tittar på, för att kollar man på till exempel guldpriset som kanske ingen har missat, så var det ju och här ska man ju vara försiktig med att säga att det var Kevin Warshs fel, för att det är ju så att guldpriset, som ju tror inte någon har missat, har ju rusat. Och silverpriset ännu mer så. Och det är klart att saker som går väldigt snabbt upp kan ju gå väldigt snabbt ner, och då krävs det till slut ganska lite för att ändra riktning. Så att, men visst, absolut. Jag tror att vi har ju pratat guldpriset i åtskilliga tillfällen. En komponent i guldrallyt är ju det här att man oroar sig för att centralbanker, inklusive Fed, kommer bedriva en politik som inte är anpassad efter inflationsmålet, och att man släpper upp inflationen för att liksom hålla presidenten, eller för den delen andra, nöjda. Och då är ju guld en tillgång som tenderar att stiga i pris. När man då får en kandidat som är mer traditionell, och egentligen traditionellt i alla fall en hök, så minskar ju den oron. Minskar ju oron för den här debasement. Och då så är det mindre anledning att köpa guld. Det är inte den enda anledningen. Men precis, när man inte tror på de liksom traditionella valutorna som ju är uppbackade av trovärdighet och liksom flummiga saker som är svåra att mäta. När man inte tror på det, då gör man det som kallas för debasement trade, och bland annat kan man köpa guld. Så guldet fick, det här är rekordpriserna för guldet som väl ingen har missat, fick då ett abrupt slut i fredags. Större fall i prisen någonsin sedan 2013.
Silvret hängde med, vi har pratat om det där förr, att liksom silvret beter sig som guldet fast knasigare, det är liksom som guldets fulla kusin. Jag vet inte om vi har sagt det, jag har i alla fall tänkt det. Jag vet inte, kan man liksom hålla med om det? Ja, men den är ännu mer volatil, har ju stigit ännu mer i pris faktiskt på slutet. Ja, precis. För det har klättrat igen, i tisdag så gick guldet upp igen med 6% och silver då, precis som du säger, upp igen 10%. Så att, men jag har ju ändå tänkt på så här, guld som det är någonting så här, stabila guldtackor, det ska ändå så här, det ska liksom inte hålla på att svänga på det här sättet. Nej, fast då har du nog inte kollat på guldhistoriken. Det kan ju vara rätt volatilt alltså. Ja. Så att det är ju inte så att det är någonting som det bara uppfattas som stabilt mer av kulturella skäl. Ja, alltså guldet är ju, ja precis, att det är liksom över långa horisonter så kanske man kan tycka att det är stabilt, men det kan ju också ha långa perioder av fall. När inflationsmålet infördes och lyckades kan man säga, så var ju inte det en miljö där guldpriset generellt sett liksom ansågs som, alltså det kommer i vågor. Nu är vi uppenbarligen inne i en period där man vill ha guld av många skäl, och det är inte bara den här debasement, utan det är ju också att man omallokerar, som vi har pratat om. Inte minst emerging market centralbanker omallokerar från dollar, reservvalutan, till guld som inte kan frysas på samma sätt som dollartillgångar. För då är man rädd för den politiska utvecklingen. Det ska tolkas som en signal för någon slags, jag vet inte, kanske rädsla är ett för starkt ord, men att man vill diversifiera bort från att bara vara beroende av USA och dollarn som centrum för världens finansiella system. Ja, och då ska man ju inte, det finns ju olika typer av politiska ord. Den ena är ju den här, håller amerikanska institutioner, håller USA på att liksom falla ihop som nation. Då kan man säga, då vill man inte ha dollar för då försvinner liksom attraktionskraften. Men jag tänker att när det är emerging market centralbanker så är det snarare oron för att man liksom möter sanktionsåtgärder efter att man upplevs som liksom persona non grata av USA. Det kan man ju göra till och med om man är Danmark, så att jag vet inte, det känns som det är ganska många som kan hamna i den kategorin. Just det, och då vill man ju se till att man inte har en valuta som man inte kan använda. Nej, precis. Ja. Så att ändå, den här nya Fed-chefen, det betyder jättemycket för världsekonomin, vem som sitter på den här stolen och också hur det här tolkas. Vad kan vi förvänta oss? Det har ju varit otroligt dramatiskt. Hela världsekonomin är beroende av amerikansk ekonomi, men vi vet alla vad som har pågått geopolitiskt och med tullar och med skakigt förtroende för amerikanska institutioner. En president som själv verkar vilja sätta räntan. Betyder det här, för det är väl lite så det tolkades, som att det kommer lugna ner sig med hela den såpoperan ett tag? Men jag tänker att det är svårt för presidenten att först utse en kandidat som ska ju då bekräftas av senaten och i alla fall omedelbart börja attackera honom. Det liksom framstår ju som virrigare än man kanske skulle önska sig. Alltså det skulle ju vara ett svaghetstecken utifrån Trumps perspektiv. Han skulle ju ses som svag. Du har ju bestämt den här kandidaten och nu gör han inte som du säger, och det är bara liksom några månader sedan du nominerade honom. Så att man får väl anta att han kommer liksom hålla sig lugn under en period, Trump alltså. Och sen får vi se vad Walsh gör och dessutom vad Powell gör, för än så länge vet vi ju inte om Powell kommer utnyttja sin roll att vara kvar i Board of Governors, för han är ju då både ordförande men också en medlem i Board of Governors. Nu är det så att Stephen Miron, som ju då har liksom en tillfällig roll i Board of Governors, han är ju liksom formellt så har hans mandatperiod gått ut, men han är kvar under en period tills dess att en ny person utses och godkänns av senaten. Så att det finns ju plats för Walsh oavsett. Men det skulle ju vara, alltså det skulle ju vara ett mycket ovanligt läge om det är så att Powell stannar kvar. Det är ju, jag vet inte vad man ska säga om sannolikheten. Jag skulle ändå säga att det mest sannolikt är att han inte är kvar i Board of Governors. Men oavsett så kan man säga att det blir intressant att se hur Walsh, hur han kommunicerar. För att ordförandens roll är ju att tala för hela Board of Governors och till syvende och sist hela FOMC, inklusive alla regionala presidenter.
och snarare vara en som leder den här gruppen till konsensus. Snarare än att föra sin egen talan och framförallt inte hamna i minoritetsställning. Det är ju inte det som typiskt ordföranden ska göra. Och för då tänker man att då kan ju hela det här systemet hamna i gungning. Om man inte kan lita på att Fed-chefen kan leda den här gruppen till att sätta ränta som man är hyggligt överens om, ja då blir det mer volatilitet och då tappar Fed i förtroende och då skakar i alla fall delar av det finansiella systemet. Och jag gissar att Walsh kommer väl på det sättet framstå som relativt traditionell. Sen får man ju se hur mycket han låter piskan vina på mötena och vad han lyckas med i det avseendet. Så att ändå bör detta tolkas som positivt för folk som tror på stabilitet och institutioner och relativt oberoende centralbanker. För jag tittade, han har ju hållit tal så långt tillbaka som 2010 där han kritiserade just politisering av centralbankerna. Så kan man ju ha förändrats som person sen 2010. Och Powell som ju, måste jag säga, Trumps och Powells relation blev dålig ganska snabbt ändå. Alltså, Trump tillsatte Powell och det hela slutade med att han mer eller mindre hotade att kasta honom i fängelse. Alltså, det är som en brant kurva nerför i den relationen. Så Trump har ändå visat att han kan tillsätta någon och sen ändå utnämna den personen till sin fiende ganska snabbt. Så ska man vara rädd för det den här gången också? Ja, men det kan väl hända, fast jag tänker snarare inte omedelbart. Och det är också så att den här mandatperioden har ju Trump lärt sig av första mandatperioden. Han är ju mycket mer bestämd, kan man säga, med vad han vill göra. Bestämd, det är ju ibland lite otydligt. Men därför tror jag att man ska tänka sig att det tar lite mer tid i alla fall innan han börjar attackera Walsh. Men han kan ju inte vara säker på att han inte får attacker mot Vita huset så småningom under Trumps mandatperiod. Så att det... Apropå valutor, det finns ju andra valutor, så kallade kryptovalutor. Där har det också hänt saker. Vad har hänt med Bitcoin till exempel? Men det har gått ner ganska mycket. Ganska mycket, ja. Det här är ju traditionellt volatilt, men är det värre än vanligt? Hur ska man tolka det här? Nej, det är ju inte en av de Bitcoin har ju åtskilliga gånger fallit väldigt, väldigt mycket, alltså långt över 50%. Så att på det sättet är det väl inte... sticker det egentligen inte ut så mycket i Bitcoins historia som är ju ganska kort, typ 15 år. Däremot kan man säga att den har ju blivit mer rumsren i bemärkelsen att det är fler institutioner som är inne och äger den. Och under den här resan upp i pris så har det ju just blivit mer av en vanligare tillgång att handla på finansiella marknader, och då kan man ju tänka sig att det blir också större effekter när priset faller så som det har gjort. Och det är också intressant att Bitcoin har ju varit lite grann det digitala guldet, brukar det kallas. Att om man vill fly fiatvalutor, ja då kan man köpa guld eller Bitcoin, och det är lite tyck och smak sådär. Men på det sättet så kan man säga att den har ju inte hängt med guldpriset upp när guldet har rusat. Så den har ju inte, kanske man kan säga, inte klarat det testet att vara det digitala guldet. Eller om det har blivit tolkat som för associerat med Trump-administrationen. Han har ju varit väldigt avreglerat och varit väldigt för krypto. Jag tänker att när guldet har åkt upp för att man har varit kritisk, eller inte kritisk, men man har varit orolig för det som händer i USA. Att Bitcoin inte får följa med för att det tolkas som att det hänger på Trump istället. Jag vet inte. Jag förstår. Nej, men så har det funnits en koppling mellan Bitcoin och tech-aktier. Till och från har den korrelationen varit ganska stark just nu. Egentligen inte. Alltså tech-aktier så här långt i år har ju gått sämre än index i övrigt. Och det finns ju ett antal olika teman där. En är att AI-aktier är rätt uppumpande som de är. Och sen så kommer det en del inslag av det här att AI kanske till och med förstör för det som är med mjukvarusektorn då. Alltså varför ska man köpa mjukvara när man kan skapa egen via en AI-agent? Så det är lite olika saker där som typiskt hänger på AI, fast på lite olika sätt. Och då har man ju sett att det har varit historiskt kanske en dålig miljö för Bitcoin. Nu har ju Bitcoin fallit kraftigt mycket mer än tech-aktier generellt. Så den korrelationen är inte jättestark heller. Men där man kan ju säga att om man vill hitta någon typ av förklaring där så möjligtvis den som kommer in också. Att det är en tech har varit lite i kylan så här långt i år. Alltså Bitcoin är något annat än digitalt guld, vilket i hög grad är konstruerat för att vara. Det är samma sak du
vad säger man på svenska? Gräver bitcoin, mining tänker jag. Det är liksom bryter i så fall. Bryter heter det på svenska. Bryter bitcoin, det är konstruerat för att bara finnas en viss mängd av det. Man ska liksom inte kvantitativt kunna lätta sig ur brist på bitcoin, vilket man inte kan med guld heller. Så att det är liksom konstruerat som en motvikt mot vanliga valutor där man då inte har en fast mängd helt enkelt. Vilket gör att en del inte tror på hur kan man bevara värde i någonting som man bara kan skapa mer av. Det är väldigt filosofiska frågor. Det funkar ju ändå hittills i alla fall. Låt oss gå vidare och titta lite mot stjärnorna, Claes, tänkte jag. Okej. Ja, Sitter jag inne i studion här. Jag har inte... Nu, och det är faktiskt, nu går vi mot ljusare tider dessutom, så det är ju faktiskt inte riktigt än mörkt. Nej, okej. Ja, nej, men okej. Titta lite mot stjärnorna ändå. För en som har tittat mot stjärnorna ganska mycket på sistone, i alla fall enligt rapporter till nyhetsbyrån Bloomberg, till Financial Times. De rapporterar att Elon Musk försöker tajma sin börsnotering av SpaceX då till ett sällsynt så kallat planetariskt möte och till sin egen födelsedag. Någonstans i mitten av juni verkar den här enorma börsnoteringen, det ryktas om att den ska ske. Och det här är då när Jupiter och Venus, jag är ute på djupt vatten nu eller ute i den djupa mörka rymden. Jupiter och Venus för första gången på över 3 år ligger extremt nära varandra på himmelen. Jag tar det här från Financial Times. Det här är en så kallad konjunktion. Har du koll på dem, Claes? Nej, inte i det avseendet. Nej, det kan du behöva nu. Några dagar senare ska då även Merkurius då rada upp sig snett mot de här 2 planeterna. Och då siktar SpaceX enligt de här rapporterna på att ta in upp till $50 miljarder till en värdering runt $1,500 miljarder, alltså den största börsnoteringen i historien i så fall. Så att de har liksom något som heter The Planetary Society som uttalar sig om liksom gradernas avstånd mellan de här planeterna. Vad ska man säga, Claes? Ja, men det är ju tydligt att Musk gillar den här typen av sifferlekar eller astronomiska lekar. Det var ju faktiskt så med... om man tänker på när han skulle ta Tesla privat, köpa ut Tesla från börsen. Då var det ju, om jag minns det här rätt nu, så var det ju $420. Och det är inte med dagens, för den har ju splittat sen den aktien. Så det var ju liksom, då pratar de om det, att $420. Och den siffran då är ju någon association till cannabis. För det är så här 420 som är något kodord för cannabis. Alltså det är så otippat att du pratar om det här. Ja, men det är bra, jag gillar det. Fortsätt. Ja, men för jag kommer ihåg, det här var ju också när han skulle köpa Twitter, så var det ju $54 20 cent som var det. Jag tror att det blev väl det som var slutkursen också. Det var ju också där 420 som smög sig in där. Och jag vill minnas att det var någon sån lek. Han är ju lite drogliberal, Elon Musk. Inte så mycket astronomi i det, men det är liksom just, han gillar den här typen av symbolik. När han kan liksom få till det så utnyttjar han gärna den. Och sen om man tror att det är viktigt för att emissionen eller IPO:n ska gå bra, hoppas jag inte. Men det här är en av de grejerna. Alltså min primära koppling till sånt här är att jag brukar ibland lyssna på Joe Rogan show med min son i bilen. Och då är liksom, de intervjuar Elon Musk eller personer som av den typen ofta. Och det är liksom mycket... Hur många finns det av typen Elon Musk? Men han är unik. Men det är ändå så här, det kanske inte är typen av personer, men liksom, de sitter och pratar om... Så här, personer som associeras till en viss typ av manlighet är ofta intervjuade i den podden. Det kan även vara liksom kvinnor, men det ska vara liksom, då ska de hålla på med så här macho-sporter, hur jag har tolkat det här. Men så pratar man på ett sånt där macho-sätt om grejer, men det är liksom förvånansvärt mycket vidskepelse i det. Det är liksom, det finns någon slags bild av att det är tjejer som håller på med astrologi och massa olika vitaminer och kanske lite så här, kanske inte helt vetenskapligt bevisade tricks för hur man ska få ordning på sin hälsa. Men i då, i alla fall, min erfarenhet av den så kallade manosfären, så är det liksom ganska mycket sånt där. Så att jag är liksom inte förvånad över att han sitter och tittar på planeterna.
Nej, och sen är han ju, just nu var ju inte då tydligen Mars, apropå planeter, för det är ju ändå den planeten han har kärast, föreställer jag han mig. plockar dit. Ja, precis. Ja, men, Nej, det var det Mercurius. Men jag tror att Mercurius är på något sätt... jag vet inte. Det är... Tror vi att det här påverkar... Alltså att Financial Times rapporterar om det här, Bloomberg rapporterar om det här också, är ju dels för att det är kul. Vi ska inte underskatta den drivkraften i finansjournalistiken. Men också att liksom, det här är en jättelik börsnotering. Alltså om... Elon Musk sitter och tittar på stjärnhimlen, så de som på olika sätt måste bedöma den här börsnoteringen eller handla på den, då måste de också titta på stjärnhimlen. Oavsett om det spelar någon roll att de här planeterna... Alltså jag tror inte när man värderar bolaget så behöver man kolla så mycket uppåt egentligen, utan snarare ner i siffrorna. Timingen för noteringen må hända är kopplad, men jag tror att han kan nog välja en annan dag, så blir det inte någon större skillnad. Vad jag alltid känner med så här, astrologi när folk börjar prata om planeter är så här, vet ni hur långt borta de här grejerna är? Alltså när man börjar tänka på liksom hur långt borta från jorden och hur liten Merkurius är i jämförelse med jorden, så liksom blir det så ologiskt att det skulle påverka oss. Men det kanske det gör. För... I nästa avsnitt så gräver vi djupare i det och visar vilket som gäller. Ja, nästan. Du behöver inte ens vänta till nästa avsnitt, Claes. Veckans lista. För det här är inte första gången som astrologi och marknaden möts. Veckans lista, inte bara Musk, 3 andra astrologiska finansfenomen. Låt höra. Plats nummer 3. Zodiac-året som riskindikator. Det finns en akademisk studie som vad har den här? Av Chenglan Shen, Shenyang University of Technology. Det är ganska många medförfattare här, men det är liksom en kinesisk studie som visar på att kinesiska fondförvaltare minskar sitt risktagande med i snitt 6,82% under sina egna zodiac-år. Nu gissar jag att du har många följdfrågor på den meningen, Claes. Kör! Ja, men jag tror det är väl de här 12-åriga cyklerna som är zodiac. Jag skulle säga zodiac, men det kanske ska vara zodiac. Zodiac. Jag kanske svengelska. Zodiac-år. Hur som helst. Alltså de här djuren som vi känner till. Ja. Claes är till exempel vattenrotta. Jag tror att jag själv är en vattengris. Och då skulle man kunna säga vilket år vi är på väg in i, men det kommer inte jag ihåg faktiskt. Nej. Snart är det ju kinesiskt nyår. Ja, precis. Men det betraktas som att man har otur under sitt eget, vad det nu heter det här året. Det betraktas som ett otursår i kinesisk kultur. Och det är på riktigt. Alltså, de minskar sitt risktagande. Men man har inte visat att man har otur, utan man har visat att man tror att man har otur. Man tror att man har otur, och det är ju så. Alltså, precis som astrologi så är ju marknaden ett masspsykologifenomen, eller hur? Ja, absolut. Så att om man tror att man har otur, och så minskar man sin risk, och det kan man visa att kinesiska fondförvaltare faktiskt gör. Så då är det här relevant marknadsinformation. Ja, du måste ju, innan du kan dra slutsatser så måste du veta hur många fondförvaltare som är födda i vilken zodiac, så att säga. Ja, så att om de är jämnt fördelade så spelar det ingen roll. Nej. Hur som helst, den här studien för alla som vill förkovra sig heter Do Professionals Believe in Bad Luck? Evidence from Fund Manager Risk Taking från 2024. Plats nummer 2, veckans lista är inte bara Musk, 3 andra astrologiska finansfenomen. Fullmåneeffekten. Flera akademiska studier har visat att börsavkastning tenderar att vara lägre runt fullmåne och högre runt nymåne. Det här är liksom en grej, Claes. Det finns en studie bland annat här, tittade på Are Investors Moonstruck? Lunar Phases and Stock Returns. Från University of California, London School of Economics och Australian National University kommer de här forskarna från den här studien är från 2001, men det finns fler. Man påverkas av månen på något sätt. Alltså teoretiskt, jag tänker liksom att det är det här med att månen har ju onekligen en effekt på
ebb och flod. Och det finns väl de som, och det där tror inte, jag vet inte heller, alltså, hur man sover när det är fullmåne och sådär kan påverkas. Men det är väl inte heller bevisat. Det skulle ju kunna vara något som då liksom rent fundamentalt påverkar humöret. Men Det är en grej. Det finns studier. det är en grej. Ja, det finns studier. Men det funkar det. Ja. Fullmåneeffekten. Jag hade faktiskt en kollega som hänvisade till det regelbundenhet. Ja, det var en man, eller hur? Det var en man som handlade i marknaden. Det är det jag menar. Män är mer vidskepliga än kvinnor. Jag har inte bevisat detta. Det här är bara en observation, kan vi säga. Veckans lista då. Inte bara Musk, 3 andra astrologiska finansfenomen. Plats nummer 1. Astrologi som blev teknisk analys. W.D. Gunn var en ganska känd investerare, eller han var verksam på amerikanska råvaror- och aktiemarknader. Vi pratar första halvan av 1900-talet. Han är idag mest känd för sin teori om geometriska relationer mellan pris och tid. Be mig inte om att förklara den, Claes. Du kanske kan förklara den. Men det här var liksom, som jag förstår det, i en tid utan realtidsdata och formaliserade riskmodeller och så vidare, så försökte han på något sätt systematisera återkommande cykler i marknadsrörelser. Och det här lär man fortfarande ut, men det visade sig då via efterlämnade anteckningar och så vidare att han hade ett privat intresse för just astrologi och astronomiska cykler, då särskilt kopplat till råvarumarknaden. Så att han höll på med det där också. Ja, men det är inte egentligen överraskande. För att man gillar mönster och teknisk analys är ju vad ska vi säga? Ja, det var det, eller hur? Lite krångligare än så. Det var det ungefär. Och det är fler som har, alltså det är liksom Isaac Newton. Jag sitter här i England, inte långt från Cambridge, där han hängde då. Där äpplet föll. Där äpplet föll, fadern till den moderna fysiken och liksom vad som betraktas som någon slags rationell världsbild. Sen när man hittade hans papper, vet du vem som bland annat tog fram hans papper och offentliggjorde dem, alltså hans anteckningar? En känd ekonom som heter John Maynard Keynes, också verksam här nära Cambridge. Alltså han köpte loss det. Keynes var ju besatt av många saker, stor ekonom. Men bland annat av så gamla värdefulla anteckningsböcker, samlade på det helt enkelt. Han köpte Newtons gamla anteckningar och offentliggjorde sedan detta. Och det var otroligt intressant för att de här anteckningarna, det är liksom massa alkemi och liksom mystiska grejer, och Keynes höll faktiskt ett fantastiskt tal om det här, jag tror det var i London, där han beskrev det som att vi tänker på Newton som den första fadern till vår rationella världsbild. I själva verket var Newton den sista magikern. Så är det. Så det är det jag menar. Männen och deras vidskepelse. En grej till, Claes. Vill jag prata om... Inte om stjärnor. En grej på listan? Nej, listan var slut. Och du lämnade inte in någon kritik av den, så att vi tar den som den ultimata listan i frågan och för den till handlingarna, tänkte jag. Jag vågade inte av rädsla för olika typer av vidskepelser. Få en planet i huvudet. Du vill inte få en planet i huvudet. Nej, precis. Eller att din portfölj skulle gå ner för att det blev... Eller, ja. Det är fullmåne nu. Är det bra? Vi släpper. Jag vet inte om det är det fullmåne? Ja. Jag tror att det är fullmåne. När vi spelar in det här fullmåne-ish. Hur som helst, för att byta ämne lite grann. Mark Carney gillar vi att prata om här i podden. Kanadas premiärminister. Han höll tal i Davos. Fick mycket uppmärksamhet här månaden. Några veckor sedan. Det känns som det går så fort nu för tiden. 2 veckor sedan. 2 veckor sedan, en evighet. Pratade om vikten av mer samarbete mellan små och medelstora länder just i dessa tider av att man kanske inte känner att man kan lita på USA.
Hur som helst, sällan den typen av statsmannamässiga tal orsakar den typen av svallvågor. Men häromdagen var Mark Carney ute i ett helt annat sammanhang. Har du kollat på Heated Rivalry, Claes? Nej. Vet du vad det är? Nej. Okej. Fråga din fru ikväll. Det här är en kanadensisk serie om ishockey, låt oss säga det. Som har tagit världen och inte minst världens heterosexuella kvinnor med storm. En enorm kanadensisk succé. Och här minglar Mark Carney, premiärminister i Kanada, tidigare centralbankschef i Storbritannien, med en av seriens stjärnor och försöker ta åt sig äran för denna kanadensiska globala succé. So how are you feeling? Are you BFFs? Are you on a group chat now? Yeah. We're FaceTiming all the time. Yeah. I actually wrote that speech. Yeah. I'm the ghostwriter. Yeah. And I'm gonna do some of the dialogue for season 2 when they're in Ottawa. Ja, det såg ju mysigt ut. Ja, men vem var det som skrev talet då? Ja, precis. Vi har det på band här. Hur som helst, den som vill läsa mer om Heated Rivalry, vilket uppenbart du behöver göra, Claes. Jag behöver läsa på. Du behöver läsa på, och hur den här globala kanadensiska succén, vad den säger om kvinnlig konsumentmakt i ekonomin och hur den hänger ihop just med kvantitativa lättnader, eller bristen på dem, kan läsa Finansmagasinet där jag har skrivit om detta. Så det behöver du göra. Man kan även få mina texter och andra personers utmärkta texter via EFN-appen som man kan ladda ner för senaste nytt om ekonomi och börs och makro och vad som händer. Det händer ju väldigt mycket, bland annat i världsekonomin då. Vad kan man mer göra, Claes? Man kan lyssna på vår systerpodd Börssurr. Och så sitter ni för alla förstås och undrar vad Claes och jag har för stjärntecken. Claes, vill du avslöja? Oxe. Du är oxe. Du är stabil och jordad, långsam men uthållig. Ogillar volatilitet. Långsam, är det så? Ja, det stod det. Jag googlade. Okej. Ogillar volatilitet men tål volatilitet om det behövs. Stämmer det på dig? Oj. Ja. Alltså de där stjärntecknen känns som de stämmer på alla. Stämmer på alla. I någon mån liksom. Jag är förstås skorpion, intensiv, analytisk och misstänksam. Alltid letar efter det dolda. Var spricker det? Var går det inte ihop? Så det är den kombinationen man får om man lyssnar på den här podden. Tydligen 2 motsatstecken. Det är oklart hur vi kommer så bra överens. Hur som helst, det kommer mera nästa vecka, för världsekonomin är tillbaka varje torsdag. Tack för oss. Hej då. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.